Tjena mors. En taxi. Hej. Vi går här. Vi har sprungit. Nej, för typ 1 miljon trappor. Ja. Det var jobbigt. En cykel. Ja. Jag vill ha en biljett. Inte bra. En biljettautomat, säger du den här. Vad vill ska ha en du ställa biljett. En bajskorv. Jag är skitnödig. Inte sant. Är det vårt hus? Nej, där. Där tog vi. Justin style. Nu kommer bilar. Polisen. Polisen är här. Alla ska ut. Vi ska hit. Jag vet till pizzerian. Vi har redan ätit pizza idag. Ja, men tror man kan köpa en glass för 2 kronor? Nej. Alltså, så filmar jag också. Okej. Okay. Kan man köpa en klubba för 2 kronor på pizzerian? Nej. Nej, då kan man köpa 2 klubbor. Nej. Aj, snart är jag kungen. Okej, här är pizzerian. Men hej då. Pizza var god. Nej, men har du slutat han filma? Han tackar. Tackade han? Nej, det är det. Han nickade. Är det bra eller dåligt? Jag tror det är bra.